Vind ändrar sig vinden här. Du, kolla på seglet. Hålet. Jävlar. Vi ska ta ner det här så småningom och laga det. Det är enda option vi har, för det här andra nya seglet. Finns inte. Finns inte. Så allt vi har gjort de sista två timmarna var helt förgäves. Vi har slösat mycket tid på att preppa ett reservsegel som ändå inte passar. Så nu kommer vi tvingas ta ner storseglet samtidigt som vi rör oss genom ett lågtryck. Kommer lots of rain soon. Det är absolut inte riskfritt att ta ner seglet i såna här förhållanden. Och nu ska vi dessutom göra det med en helt oerfaren besättning. Vänster, styr vänster. Flytta dig till andra sidan om du kan. Men vi har inget val. Går det sönder ännu mer finns det ingen chans att vi kan laga det ombord. Och då blir det väldigt svårt att genomföra den här seglatsen. Mary, we have to save that one. We cannot have it break straight through. So, wonder if we should drop it. Ready when you are. Kasper, de kommer att lägga upp i ven, dra ner seglet, så försöker vi binda seglet så snabbt vi bara kan. Binda? Binda. Binda det blåa eller seglet? Seglet. Alltså, vet de hur jävla svårt det var att få upp seglet när vi stod still? Jamen. Det som kan göra mig stressad, det är oftast att jag inte vet vad som komma skall. Jag är väldigt noga med tider och ordning och reda och planera gärna framför mig. Finns det då inget schema eller en plan som de kan berätta för mig vad det är som gäller, då blir jag stressad och då blir man lite så här: okej, men vad händer nu? Jag vill veta och behöver veta för att inte bli stressad. Är ni redo, killar? Vad är det vi ska göra? Droppa seglet. Hela storseglet? Yes. Om man frågar varför? Nej, då ska vi försöka laga det där. Nu? Okej. Okay. Kommer börja... Okej. Okay. Tacking. Three, two, one, and tacking. Go. Vi ska göra vårt bästa för att få ner storen på bommen. Ska vi försöka få in den in här? Alltså? Ja. Skit i den så länge, utan det viktigaste är att den kommer ovanpå bommen. Gurra är ju extremt tydlig. Liksom. Han förklarar ju vad vi ska göra. Så sen är det väl lite, det är lite överkurs för oss allihopa. Okej. Okay. Everyone ready? Don't even know what to do. I can't reach it. Okej, ready on the trip? Yep. Trip, trip. Okej, so, main's coming down. Oj, oj, oj. Okej, okay, main seat on. Kan ni veva på den? På när? Veva, veva, veva. Inte det. Veva. Bra, stopp. Och sen släpper vi ner travaren där du var. Okej, okay, keep going, main down. Det är enorma anspänningar. När man inte vet riktigt vad som händer. Man vet inte hur man ska bäst hjälpa till. Och... Hold on the main seat. Vi kan drop it there, eller hur du må. Nej, men jag försöker förstå. Shit. Kan du ta den där linan? Ta linan och så kör runt på andra sidan om du kan. Aj. Vänta, vänta. Vad fan? Håll i, håll i, håll i! Förlåt. Det är mycket vind i den hela tiden. Is it coming down? Yeah, you have to pull it. We have to pull it down. Jävlar vad det är sagt. Can you drop more? Yeah. Just the last bit. Kasper, can we get this up on the boom? How the fuck are we gonna do that? Okay, may hand it, put it down. Oh, fy fan. Ah, stop! Där nu! Alltså, det är så tungt. Nästan skadan under kontroll, alltså skadade delen. Ja, nu kan den inte gå sönder. Nej. Okej, okay, aldrig. Ja, då får det vara så här. Fy vad det var stressigt. Oh, fan. Guys, that was really hard. Well done. Like, not easy. Oh. Nu har vi fått vårt kapell vi har tjatat om hela tiden, Erik. Va? Nu kan vi sitta här ute och mysa. Det har inte varit en lugn stund sedan vi lämnade kajen. Nej. Vi förtjänar liksom lite lugn nu.
Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!